Okej, nu kör jag, Oskar! Aj! Åh! Åh, shit! Vi är i Humlegården. Vi har på oss våra inlines vi har fått från skatepro.se. Och det är första gången Oskar åker inlines någonsin. Oh my god! Ja, men give me fuck! Nu ska han droppa ner sig. Jag kommer dö, jag kommer faceplanta. Oj, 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 oj! You're looking awesome. Oj, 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 oj! Ja då! Yeah! Nu steppar vi upp gamet lite här, va? Nu ska vi göra en 180 av. Nu har vi ramlat för mycket, så nu drar vi härifrån. Det är mat! Nu är vi i Vasaparken. Vi ska göra 100 hopp. Nu är slut för idag. Ni får inte glömma att följa oss på Instagram, Facebook och YouTube. Vi ses nästa video. Hejdå.